jag vill gärna upprepa: Vi har en lag som fungerar väl när det gäller sjöfylleri, och nu kompletteras den med ytterligare bestämmelser, nämligen om man framför ett fartyg som kan köras över 15 knop eller som är större i skrovet än 10 meter. Lagändringen träder i kraft om en dryg månad, den 1 juni. Det blir något att fira för oss båtägare som ska sjösätta våra båtar. Varför blir det då något att fira? Jo, alkohol och trygghet är inte begrepp som direkt korrelerar med varandra. Tvärtom, vi är inte trygga utan tydlighet i regelsystemet. Oppositionens reservation är märklig i minst två avseenden. För det första har båtar funnits sedan urminnes tider. När nu vår alliansregering gör det som S-regeringar haft möjlighet att göra i decennier av maktinnehav, då kritiseras det just från deras håll. Är ni då alls inte glada över att vi har kommit så här långt? Om ni hade suttit vid makten så kanske vi fortfarande inte hade haft något ens att debattera om här idag och ännu mer att votera om. Jag begär ingen tacksamhetens lov för det alliansregeringen gör. Det får vi inte alls. Men jag begär någon typ av respekt där ni inser att när vi tar steg i rätt riktning behöver ni väl ändå inte kritisera bara för att ni tror att vi till händelsevis av att vi tar det här steget så kommer vi inte följa upp lagen. Vi kommer inte att utvärdera vad som händer. Vi kommer inte att följa några konsekvenser. Det låter ju så korkat så jag måste få säga det en gång för alla. Ni vill ju ha det här, det säger ni ju alla. Men lite längre skulle vi gå. Vad är det ni vill? Vill ni försena alltihopa? Ni har ju försenat politiken i det här landet i mängder av år på en rad punkter. Det här säger ni att ni vill ha. Nu vill ni försena det ytterligare. Gärna med att behörighetsbevisen skulle bli ändå kopplade till alkohol. Vad i hela världen har behörighetsbevisen för koppling till alkoholfrågan? Inte vill jag för att jag har körkort på vanlig bil bli ihopkopplad med att jag möjligtvis kanske nog skulle köra rattonykter. Inte vill jag heller när jag tog förarbevis för ett par, tre år sedan, som jag faktiskt är rätt stolt över idag. Vill jag bli ihopkopplad med att det här förarbeviset var nödvändigt för att jag skulle inse alkoholens påverkan. De allra flesta gör ju det. Och i vårt gäng här så har man skepparexamen och är domare inom sjöräddningen och jag vet inte allt. Vi har diskuterat det här och kommit fram till i avvägningar att det här är alldeles utmärkt, det här förslaget, i ett första steg. Jag tycker att det är bättre än att kritisera vårt förslag är att fylla på er digra lista med alla era löften om ni till händelsevis skulle vinna valet. Ta då och skriv på att om ni vinner valet då river vi upp den här lagstiftningen och så ser vi till att det blir en utredning när vi kopplar det ihop med behörighetsbevisen på sjön. Det tycker jag är renhårigare från er. Nu, mina vänner, så räknar inte jag med att någon från oppositionen kan komma med svar på mina undringar eller råd. Så därför tackar jag härmed för ordet. Tack, fru talman. Tack så mycket.